Vår plan fungerar inte. Hans klor, hans svans och hans tänder är alldeles för vassa. Lystring, lystring allihop. Det här är vänliga, ödmjuka dinosaurier. Jag anser den här grönsaksmarknaden vara bra succé. Det måste finnas ett sätt att stoppa den där. Vi kommer på något. Kom igen. Wow, vänta. Jag trampade i honung. Det är en jättestor pöl med det här. Synd att den inte är klibbigare. Vi hade kunnat använda den mot robotdinosaurien. Men du, vänta lite. Det kan funka. Fångar den något klibbigt? Ja, precis som att djur ibland kan fastna i kärgropar. Minns ni? Jag tror inte att honung kommer kunna hålla fast den där. Inte honung. Vi har något mycket klibbigare. Vilken stor pöl full av nöt! Som en kärgrop! Bra idé! Det är Spider-Ducks! Vad säger som att jag gör potatismos av de där potatisarna? Hörru, Green Goblin! Här borta! Spring hem, Spider-teamet! Ni är ingen match för min T-Rex! Din robotdinosaurie kanske är stor, Gobby. Men störst inte alltid bäst. Vi kan använda vårt spinnenät. Så vad då? Är det allt ni har? Nej. Hallå? Vår spidersnabbet! Lägg av! Och vår spiderstyrka! Det ser ut som att du har tröstat till det. Ingen mer förstörande för dig. Jaså, så det tror du, va? Vänta. Jag kan inte röra mig. Just det. Jag glömde nämna att vi är spidersmarta. Du kan inte röra dig, för medan spider distraherade dig fångade vi dig i våra superklibbiga nät. Den här dinosauriens tid är över. Okej, ni kan behålla dinosaurien. Jag sticker nu. Slut med roliga för dig, Gobby. Alltså, jag vet inte. Han kanske får roligt med att laga allt han haft sönder. Wow, vad man söt. Spider-teamet. Green Goblin. En jättestor T-Rex-skulptur. Det ska bli så kul att berätta för ungarna vad jag har sett på grönsaksmarknaden.